Var är Hampus? Var är Hampus? Var är Hampus? Hej Hampus! Hej Hampus! Välkomna till en Hampus Hedström video! Vad var det för hopp? Okej, okay. Idag ska vi skämta. Jag har hört att du har släppt en bok. Idag så ska vi skämta om... Vad ska vi prata om idag? Vi ska skämta om EU-valet. Fy fan vad tråkigt. Nej men vadå du? Vi ska skämta om, visste du att midsommarstången är egentligen en... Nej men fy fan vad tråkigt. Skidåkning. Det är maj. Min bok kan vi... Jag har inte gjort typ 10 videos där redan nu, eller? 5, 7, 15. Fuck you. Vi får göra samma alla andra. Vi får sno videos. Jag vet hur man gör det. Ja, nej men vi gör det. Vi gör det precis som alla andra svenska YouTubers gör. Vi snor andras videoidéer. På trendinglistan så är det ju bara videos som folk har kopierat från andra YouTubers eller USA. Vart är de? Känns som vi gör Vagens värld nu. Hej och välkommen till Vagens värld. Populärt på YouTube just nu är RMM har precis gjort. Vem är egentligen den bästa YouTubern? Rankar YouTubers. Okej. RMM, nu jävlar snor vi eran idé här. Eller det är inte eran idé, men nu, vi snor eran idé ni har snott. Nu kör vi. Okej, ranka YouTubers. Vi har gått till the OG YouTube. Från när Manfred började, när dinosaurierna gick på jorden och Martin Timell fortfarande byggde hus. Filip Winter, ni som kommer ihåg, ni kommer ihåg. Han gjorde en grym musik, han gör fortfarande videos. Han är gig här om veckan på Vlad Reiser med hans underbara porrbild för hans men det är ju Rangster. Det är ju leende alltså, det är smörligt. Men Vlad blir då ett D skulle jag säga. Jag skulle faktiskt inte säga det. Skulle du ta honom till ett E? Ja. Ett E på honom? Nej, vad elakt. Okay, men... Heja internet! Anledningen fan, att jag började med YouTube. Okej. Okay. Nej men vad fan, Jocke. Jag gillar ju Jocke. Ja, men älskar. Beas liv, min första crush. Kommer ni ihåg det? Så vacker ut, så jag tänkte kolla om du skulle vilja gifta dig med mig. Ja, absolut! Bea har ju varit väldigt oaktiv, så det tar ju varför ner henne. Varför har hon det? Så hon ligger nere hos Vlad. Men Vlad är fan mer aktiv. Vlad måste upp. Bea går dit. Anis! Jag tycker det här är fantastiskt. Jag med, det har inget ont att säga om honom. Han lägger upp jävligt, alltså jag tycker hon är jävligt skön. Hon är jävligt rolig, jag skrattar gott åt hennes videos faktiskt. Sen är hon jävligt rolig, så vi lägger dem faktiskt på ett A. Jag ska lägga dem där, William Spets. Favorit. A. Springer du med armen, slutar aldrig vara roligt. Manfred Erlandsson, Hampus Hedström. Nu blir det ju bråk. Så där, vi är på samma som varandra där. Fast sen är ju vi genier. Kvaliteten på videosarna, vad tycker du kvaliteten på den här videon är? Ja, den är ganska låg, för du har sin manus till... Fan vilken dålig idé det här var. Vi gör någon annan, vi snor någon annans video. Vilka är mer stora på YouTube? Ja, det är bland annat Clunius. Clunius! Nyheter! Clueless-Swede. Han sitter ju då och läser YouTube-nyhet. Det är väl så här han sitter, ja. Typ så här, ja. Så han har en dator bakom sig, kamera rakt fram. Välkomna mina damer och herrar till Sveriges största golare. Här så ska vi snacka om vad som händer i YouTube-Sverige. Vad fan händer i YouTube-Sverige? Fan, vi måste ju ringa någon. Har du Klus nummer? Vi ringer honom. Vi hade träffats heller tror jag. Hallå? Tjena, är det Mikael? Nej. Nej, då har jag nog ringt fel i såna fall. Hej. Ja, hej. Det var inte han. Var inte. Vem var det då? Han är upptagen med ett annat samtal, hur viktig kan han vara? Jag får svar från honom. Ja men vi får hitta på nyheter. Ja. Ja, okej, okay. Ge mig ett namn så hittar jag på nyhet. Det var lite kul. Jag var för taskig. Fan. Jag kommer inte ha någon vänner kvar efter det här, okej. Okay. Och nu vidare till nästa nyhet. Som handlar om... I just wanna be cool. I just wanna be cool 2. Vad gör de? De gillar att skrika. Reagerar på saker, skriker. Okej, okay, vi gör en I just wanna be cool 2. Vad är I just wanna be cool gör för videos då? Vad är deras? De har ju den här, en sån här bakgrund. De har... De skriker. Och klipper. Skriker och klipper. Jag har en blå bok. Vi tävlar om... Det var bara dollar i och för sig, men... Så jävla internationellt. Okej, okay, vi tävlar om dollar. Och välkommen till vi som är... Pengar! Pengar! Vi ska spela plockepinn med läsk och plask i bang. Ja! Är det något mer förutom det här? Nej. Det är väl klippa mycket det där bara och sen har du det. Ja, sen har vi det. Mycket in ut. Ja. In ut. Nice. Klippa in lite bilder på... Hamnar vi på trending nu? Ja! Wow, trending! Okej, nu ringer han här från våran förra video om nyheter. Nu ska vi se om han har några nyheter. Nej, jag missade samtalet.
Ja, men tjena, det är Hampus här, Hedström. Tjena Hampus. Vi vill höra, har du någon YouTube-nyhet som du vill ha ut till svenska folket? Vad är hett nu? Vad händer i ditt liv? Nu vill vi ha skvaller om dig. Vart är dina mörka sidor här nu? Vi vill ha fram dig här nu. Jag släpper en platta snart med två. Bra, self-promotion är bra, fortsätt. Jajamän, och jag har fått diagnosen bipolär. Det är bra, nej det är inte bra, det är inte bra. Det är inte bra, men det är väl en diagnos i alla fall. Det är nyheter. Det är snaskiga nyheter. Snaskiga grejer, okej, och en tredje behöver nu då. Jag och Manfred brukar fejka Manfreds nyheter. Oh! Man fick ju inte säga Vad är mer hippt på YouTube då? Vad gör folk? Reaktioner! Reaktioner? Just det, folk reagerar ju på typ saker de har... RMM gör ju Wild Kids, Jockeboy gör ju, vad heter det? Kungarna på Tynnesand. Vad har jag varit med? Trolleri. Nej. Adam, nej men det här kan vi inte visa, det är ju pinsamt på riktigt. Det här är ju inget sätt. Ja, det här gör ju ont på riktigt. Fuck me. Han heter Hampus, han kommer från Sunne och han är magiker. Välkommen in Hampus. Vad har jag på mig? Men vad kollade ju, flanellskjorta, ett par blåa chinos och ett piano på t-shirten. Ja, det är ju ingen matchy-matchy, men det var jättestort. Tjena Hampus. Hej. Välkommen. Tack. Min röst? Ja, men det var innan puberteten. Hej, tack. Tack. Du... Vem är det där? Vem är det där? Är det samma kille som i den här? Precis som mig när jag var liten. Vi är så lika. Här har vi en näsduk. Ja. En vit och svart. Vit och svart? Jag vet att jag är färgblind, men vad fan, den är väl grön och vit, eller? Vi ska vika den ett antal gånger här. Vika den igen. Det är en Bajen-näsduk, du är medveten om det? Vad sa du? Den Hammarby-näsduk. Ja, det är säkert. Så inte med på fotboll. Så bara, det är en Bajen-näsduk. Ja, alltså fotboll. Så har vi här, en till kortlek. Alla är olika, väldigt viktigt. Man kan ju verkligen se korten tydligt där. Okej. Kan du visa det för alla andra, men inte för mig? Ska jag utföra tankekraft? Eller jag ska... Det där är vad kidsen idag kallar cringe. Tänk att man står, nu ska jag utföra tankekraft på dig. Vilket kort var du valde? Kläver dam. Öppna nästa av dem. Och dämna dem här. Det är ju all right liksom för en ung trollkar som kommer. Men det där är det värsta då. Kolla det där smaglede. Kolla vad jävla nöjd han är där. Det är lite Blood Racer på det här skivomslaget. Det är fan Blood Racer. Ja, nu har vi ju reagerat. Det är klart. Fan, det var ingen bra idé heller. Det var inte heller en bra idé. Vad finns det mer för video som är bra? Therese Lindgren, vad gör hon? Lifehacks. Ska vi göra lifehacks? Okej, okay, ja. Det ska vara gullig musik. Det ska vara väldigt ljust. Kameran ska vara ljus för det ska vara väldigt vitt. Håll dem nära mig. Bra, så. Och sedan ska det vara plingplong musik, eller hur? Och så ska man le jättemycket. Och sedan så gör vi lifehacks. Hej alla och välkomna till en lifehack-video. Idag ska vi göra ett lifehack inom... Googlar du inte upp något? Kan du någon lifehack? Nej. Kan du inget? Men vi måste hitta någon life... Ja, jag har det. Ser det bra ut? Ja! Vi alla vet när man är på toan och det är liksom man ska göra sin grej och så vill man inte liksom sitta på toaringen, då kan man ta av sina strumpor och så kan man liksom lägga dem på sidan av toakanten så här. Och när man då ska sitta så... Nej! Fan! Nej! Men nu vill jag inte ha ljuset! Nu ska du bort det där jävla ljuset! Men vad fan! Nej! Bra lifehack! Någonting annat, vad har du gjort för videos? Någon... Säg ja till allting i 24 timmar. Säg ja till allting? Ja. Okej, okay, ställ mig en fråga. Vill du avsluta videon? Ja.